Veta, Idol har fått en egen värld inuti TV4 Play-appen. Det är bara att trycka på den här knappen så öppnas ett cyberspace av massa häftiga saker som bara handlar om just Idol 2020 och kanske lite andra grejer också. Ni får inte missa det här. Det är bara tryck. Nu ska vi kika på några av de grymma funktionerna. Självklart så finns alla uppträdanden, men också lite highlights från programmet. Du kommer såklart kunna rösta för att rädda kvar dina favoritidoler. Du kommer också kunna bestämma lite mindre saker som vad ska idolerna på sig, vad ska de sjunga, etc. etc. Så ladda ner appen, det gör ni på TV4 Play.